Hej vloggen! Hej! Underbart! Var är vi någonstans hörni? I vattnet! Eller utanför Lindö i vattnet. I Mälaren! Varför det? Ja, det kan man undra. Det är kallt så in i helvete! Kom ut då! Summer workation! Om det är någon som undrar liksom vad de menar så är vi alltså på en summer workation med Influencers of Sweden. Så vi är på Lindö. Hemma hos en tjej som heter Natalida. Men alltså vi har alltså tidernas tid här. Badar. Badtunna. Fotar. Har härliga diskussioner. Och kelar med en jävla massa djur. Ja! Ja! Så i torsdags förra veckan blev vi välkomnade till Lindö av en flock med väldigt ivriga och glada får. Jag visste ju att det skulle vara djur på ön, men jag hade inte riktigt förväntat mig så här många. Vart man än gick så såg man krulliga får, grymtande grisar, sprättande höns och ankor som gick på led. Och konungen över dem alla var stora fluffet Iam. En ragdoll med väldigt ståtligt och allvarsamt yttre, men som var hela gårdens helgris och älskade att få uppmärksamhet av allt och alla och aldrig sa nej till ett riktigt gos. Och de bor ju i samma hus. Ja. Välkommen till Linda. Vad heter du? Jag heter Nathalie Nylén och här bor jag tillsammans med min sambo och alla våra djur. Vi har får och vi har hästar och vi har höns. Och grisar och hundar och katter. Ankor och allt möjligt. Och kattungar. Och de är jättesöta. Och ja, men vår högsta vision, vår strävan i livet, det är att bli helt självförsörjande. Och det bloggar vi också om på attlevasindröm.se. Och den kan ni kika in på länken nedanför och det tycker jag definitivt att ni ska göra. För jag menar, hallå, leva på en... Jag fattar inte, jag vill helt såhär leva på en egen ö, alla de här djuren, det är liksom vattnet och man kan såhär... Det är jättehäftigt. Så mysigt! För 1,5 år sedan så var jag på ett liknande event som det här, fast i Åre, och det var en winter vacation. Och då så sov jag med en tjej som heter Anja och vi delade tält på den här summer vacation. Så att jag tältar för första gången i princip. Jag har tältat liksom på gårdsplanen hemma för en himla massa år sedan. Och nu när jag tänker efter så sov jag nog i tält i trädgården på Gotland typ 2006 eller någonting. Men det här känns lite mer, jag vet inte, på riktigt. Ja, men även fast det är på en gårdsplan här också, det är bara lite att det är längre bort från huset, mer mitt i skogen. Jag tycker det är jättemysigt. Jag tror att egentligen att det fanns sängplatser när jag bokade min plats på det här eventet, men jag tyckte att det skulle vara så himla härligt att tälta och sådär. Få höra vindens sus när jag går och lägger mig och sådär. Och det har verkligen varit supermys. Och så här nu då, bara vakna upp och sitta och lyssna på vågskvalpet, det är så här... Så en workation är en blandning av jobb och semester. Liksom man åker iväg på en resa, antingen själv eller tillsammans med kollegor, och så tar man med sig datorn helt enkelt. På Influencers of Swedens workation så bjuds medlemmarna i föreningen in till olika resemål dit vi åker för att nätverka, ha föreläsningar och workshops, skapa content, delta i olika aktiviteter och såklart även slappna av och njuta av miljöombytet. Vi är ute på rundtur här och hälsar på alla djuren. Alla baggarna. Ja. Försöker inte bli ihjälstångade. Så läskigt var det inte. Det gick ju hur bra som helst. Ja, tänk om ni inte hade gjort det då. Supersafe! Det hade varit roligt nog. Om det hade hänt någonting. Men någon kom bakifrån på dig bort. Det är den värsta. Ja, eller hur gosigt. Alltid lite sällskap.
Så jävla härligt med alla djur som bara springer löst överallt. You're so cute! Nu har vi myspaus. Eller ska det vara de 3? Nej, skriv de 3 Bästa på en lapp. Och de här behöver ni egentligen inte skriva på en lapp, ni kan skriva dem någon annanstans också, men skriv ner dem. Är det någon av de här som du känner att de kanske går ihop? Att de är lite samma? Ja, ganska många är ganska samma, känns det som. Nu när vi är på en sån här workation så men vi har i alla fall sessioner där som vi får bestämma själv vad vi vill liksom ta upp och vad vi vill förbättra och utveckla och sådana saker. Och just nu så gör vi en personlighetsövning där vi ska liksom komma fram till vad våra, vad ska man säga, styrkor och svagheter är i vårt yrke om man tänker till våra olika egenskaper och så här. Så att jag försöker komma på lite olika ord som står för mig och så här. Ska vi ta med honom hem? Rimligt. Fantastisk summer workation! Så bra. Vi ska podda här nu och vi har lite sällskap. Det är nice att ha lite miljö som ljud vi är i podden, eller vad säger du? Se om ni kan bjuda på något bä. Precis, bä och lite kuckorigi i bakgrunden. Alltså du är så jäkla gosig. Åh, gosig. Och så viftet på svansen. Ja. Alltså svansen, jag dör. Om det är första gången man gör det så kan det vara lite läskigt att åka iväg så här med massa personer som man inte känner. Men det är sjukt hur bra vänner man blir och hur peppad man blir på att komma tillbaka till jobbet och till vardagen igen. Vi har haft en helt underbar långhelg här mitt i Mälaren och jag känner mig full av livslust och kämpaglöd. Bäst av allt med den här resan var att få komma bort från Stockholmsruset en stund och njuta av den här miljön och allt det den ger. Och jag saknar verkligen tystnaden ibland här jag bor inte motorvägen. Men en dag ska tystnaden också bli min. Tack till Nathalie och Anders för att ni bjöd in oss till er ö. Tack till alla inblandade för alla skratt och djupa samtal. Tack till Ranja för att du pallade dela tält med mig. Och tack till Helena för att du filmade mig i regnet så att jag kunde ta med dig i min vlogg. Ni rockar. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!